Es que ahorita pueden harnes todo. Oy, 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 oy. Okay. Så mellan 8,5 och 2,5 är det 2,5 som är minst. Så vi ska göra den till 0 genom att subtrahera båda led med 2,5. Så har vi 8,5x. Och därmed 3,7 subtraherar med 2,5x är lika med 2,5x. Och därmed 28,9 subtraherar med 2,5x. Så att den här blir 0. Och det har vi bara 6x kvar. Och därmed 3,7 är lika med 28,9. Okej. Vi vill inte ha 3,7 där. Så vi ska subtrahera båda led med 3,7. 28,9 subtrahera med 3,7. Så den här är 0, så är det 6x är lika med 2, det gör 5, 25,2. Och dividerar vi båda led med 6. Ska vi se om vi kan få heltal. 24, ja, det är 4, så är vi 12 där. 4,2. Inte heltal menade jag. Exakta tal menade jag faktiskt. Nu ska vi titta på, vi ska göra en prövning till och med. Så har vi 8,5 multiplicerar med, kan jag göra kanske en annan penna så att det blir inte så förfärligt samma penna hela tiden. Okej. Så 8,5 multiplicerar med 4,2. Och därmed 3,7 är lika med 2,5 multiplicerar med 4,2. Och därmed 28,9. Okay, vi får se om vi får. 8,5 multiplicerar med 4,2. Så har vi 10 där. 17. Och sen har vi 20 där. 32, 34. Så har vi 35,7. Så vi har 35,7. Och därmed 3,7. Det är en fråga faktiskt. Så har vi 2,5 multiplicerar med 4,2. Så har vi 10 där. 5. Och där har vi 20 där. 8, 9, 10. Så 10,5. Det är ju 10,5 och därmed 28,9. Vi får se om vi får den. 35,7 och sen 3,7. Så har vi 39,4. Och den här 28,9 och sen 10,5. Så är det 4, 9, 39,4. De är lika, så x är lika med 4,2 är rätt. Nästa. Vi har 0,30x subtraherar med 34,4 och därmed x är lika med 398 subtraherar med x. Som ni ser, det finns x där, det finns x här. Vi kan väl förenkla den. Så har vi 1,30x subtraherar med 34,4 är lika med 398 subtraherar med x. Så mellan 1,30 och negativ 1 är det negativ 1 som är minst. Så vi ska addera båda led med x så att negativ x blir 0. Så har vi 1,30 x subtraherar med 34,4 är lika med 398. Oj, nu har jag glömt att addera. Addera med x är lika med 398 subtraherar med x och därmed x. Så den här är 0 nu. Så har vi 2,30 x subtraherar med 34,4 är lika med 398. Och då har vi 34,4 som negativ, 34,4 som vi vill inte ha där.
Vi kan addera båda led med den. Med 34,4. Så har vi 2,30x. Sätter med 34,4. Addera med 34,4. Är lika med 398. Addera med 34,4. Då har vi 2,30x är lika med, vad blir det? Jag skriver här uppe, 398 addera med 34,4, så har vi 4, 12, 13, 432, det är 2,4. Om vi dividerar båda leden 2,30 så har vi x är lika med 23 är det. 23 är ju primtal så det borde kunna gå. Vi ser. 4, 3, 2,4 dividerar med 2,3. Har vi 188. Okej. Vi provar om det är sant. Vi har 0,30. Multiplicerar med 188. Subtraherar med 34,4. Addera med 188. Är lika med 398. Subtraherar med 188. Okej. Då tar vi miniräknare direkt här. Tänkte jag. Så har vi 0,3 multiplicerar med 188 är lika med subtraherar med 34,4 är lika med plus 188. Så fick vi 210. Det här är en fråga. Och vi har också 0 där. Och sen vi har 1 och sen vi har 2. 210. Så det här är 210.